vilken skitstor! Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Idag ska jag och Hanna göra något vi har väntat länge på och som många av er har kommenterat. Vi ska handla på Biltema. Jag ska handla massvis med fiskeprylar som motsvarar det Sara normalt sett fiskar med. Jag kommer alltså leta efter det dyraste och bästa som finns. Kolla vilken skitstor! Oh my god, det här är sjukt. Jag sett varje gång jag fiskar med Sara så är det alltid någonting sjukt som händer. 17, vad fin den är! Detta kommer dessutom utspela sig som en tvättäkta challenge. Vi kommer alltså fiska som galningar utan fiskekort och den som får flest arter vinner och det är väldigt få regler. Jag skojar bara. Vi kommer följa alla regler som gäller. Ja gud, jag blev rädd faktiskt. Jag vet, du är feg. Biltema grundades 1963 av Sten-Åke Lindholm i Linköping som ett postorderföretag för bildelar. Första varuhuset öppnades 1976 i Linköping, följt av flera varuhus som öppnades 1983 runt om i Sverige. 1988 exporterade Biltema till Norge och året därpå till Finland. 2008 öppnade Biltema sitt första varuhus i Danmark. Idag finns det över 160 varuhus i Norden och Biltema erbjuder allting från bildelar till hem- och fritidsprodukter. Här har vi fiskeavdelningen. Fiskeavdelningen, här du ska hitta dina nice grejer. De har många beten här ju. Jag har ju väldigt fina fiskekit. Alltså mitt abborrekit är ju verkligen lyx. Jag har ett spö från CVC och en rulle från Kappeland. Och jag tror att det är värt omkring 5-6 tusen kronor. Och mitt gäddkit är värt runt 3-4 tusen. Spö från AB och rulle från Kappeland. Och sen ska du ju även köpa ett metspö. För jag har ju mitt multimeterkit. Det är ju uppraddat här hur många kit som helst. Och ja, jag ser direkt att priset är absolut inte så högt som vi egentligen har. Men som du sa Sara, ska jag hitta det absolut dyraste nu. Så vi börjar kolla. Här har vi lite grejer. Kundens favorit står det här. Här har vi ett haspelset för 199 kronor. Och det är då 5-35 gram. Det var faktiskt bra pris på det, men det är lite för billigt för mig. Och så har vi något bredvid här. Också kundens favorit. All around för 299. Det är för billigt. Så jag går och kollar lite på de dyrare sätten här. För jag ska ha det så exklusivt som möjligt. Ska vi se här. Jag måste ju då ha ett abborreset och ett gäddset. Ja, det verkar som att de bara har ett abborrekit. Och det är 5-25 gram och kostar 399 kronor. Och det är faktiskt det enda jag ser som är, alltså det enda jag såg i de andra, men det dyraste jag ser för abborre. Så det blir den här. De verkar inte ha något spinset. Jag vill ha ett spinset. Biltema, kan ni bara fixa ett spinset? Jag har gått runt och letat efter ett spinset här, för det måste ju motsvara Saras, men de har inte det här, så jag får ta vad de har helt enkelt. Det här kittet ser jag att de har här för gädda, eller 15,45. Jag tycker att det är lite för lätt och lite för billigt. Kostar 479 kronor. Så bredvid här så har de ett lite dyrare för 499 kronor. 15-55 gram. Det känns bra. Så den tar jag. Ja, Hanna, vad har du hittat här nu då? Ja, jag har hittat 2 riktigt nice kit med påspolad lina och allting. Alltså, det här är säkert inget fel på. Det funkar säkert jättebra att fiska med, men jag är inte avundsjuk. Nej, det borde det vara. Det är fortfarande en tävling, alltså jag kan lika gärna vinna över dig. 100%. Så vi får se. Ja. Men jag är inte riktigt klar än heller. Jag ska ju ha lite metgrejer. Och jag kommer inte köpa allt som du har i ditt metkit. Så jag behöver ju ett metspö och flöten. Ja. Och metspö har jag precis här bredvid mig. Ja, det fanns inte så mycket olika val. De har gjort det lätt för oss. Och det finns bara en 4 meters och den kostar 119 kronor. Och flöten har vi här, kundens favorit ännu en gång. Och nu kommer jag lyssna på kunden och ta ett sånt här 5-pack med flöten. De är olika stora också, det var ju faktiskt jättesmart. En vikt är det på, vilket är lite trist för Sara har ju en hel burk med olika vikter och kan välja lite djup och sånt. Men jag får köra på det här helt enkelt. Men du kanske kan få någon vikt av mig om du är snäll. Det är kanske jag delar med mig. Det är en tävling, Sara. Ja, men jag är ändå snäll, jag är ingen dålig förlorare eller dålig vinnare. Ja, det här blir bra. Perfekt. Och den kostar 49,90, 50 spänn. Tjing!
Vi brukar dricka vår älskade Joluka, men jag tycker att vi borde köpa åtminstone en som vi kan jämföra med. Provsmaka. Absolut, sockerfri. Det här ser god ut. Vet du, för att det är finska flaggan färgerna. Mina rackaste Finland. Jag älskar Finland. Vi älskar ju när det går snabbt, därför tar man alltid snabbkassan. Jag älskar också att scanna själv, för när jag var barn då ville jag alltid, alltså min dröm var att jobba i butik och blippa. Jag vet inte hur många gånger jag tvingade mina föräldrar och vänner att leka butik med mig. 494 PLU. 1078 kronor, Hanna. Och då tog jag ändå det absolut dyraste de hade. Alltså jag tycker faktiskt det är bra. Men Sara, kan inte jag få en kurv? Nej, ingen kurv här är inte. Du har ätit idag, Hanna. Vi har mat hemma. Hej då! Det är dags för det här väldigt spännande smaktestet nu. Vi ska ställa Joluka mot Biltema. Det är rhubarb raspberry. Den smakar som hallonsoda och det är min favoritläsk. Men nu vill jag prova den här. Det luktar Red Bull / Power King, du vet. Och färgen är typ Red Bull Power King. Men jag kör. Det är Power King Deluxe. Den var skitgod. Alltså jag är ju svag för såna energidrickor som verkligen smakar energidryck. Jag gillar ju typ Red Bull Power King. Jag gillar sån här med smak, men den här var... Jag gillar smaken på den. Men då kan jag ta den här, för den här gillar jag mer. Ja, så drar vi till bilen och till fiskeplatserna och kör igång. Du åker. Men jag stannar hemma och tar det shit. Backa ryggan, glöm inte myggan. Platsen för denna episka inspelning blir en svensk klassisk insjö som många av er har önskat att vi ska besöka. Och det här avsnittet är inte sponsrat av Biltema. Fast om ni vill sponsra oss så önskar jag gratis, kommer bra, det är 1 år och er nya läsk kan jag tänka mig. Det är ingen läsk, Hanna, det heter faktiskt funktionsdryck. Och nu måste vi packa båten och göra oss i ordning här. Ja, okej, besserwisser. Feta båtar och prylar för en kille. Allt är custom och kostar 1 mille. Vi har ju bara fiskat här från land i typ 2 timmar tillsammans med Miska som vi ska träffa lite senare idag. Är du släkt med Pablo Escobar? Så vi ska faktiskt prata lite med ChatGPT och få lite tips och se vad vi kan förvänta oss av den här sjön idag. Vi ska fiska i Magelugnen idag. Vi vill veta hela artlistan, maxdjup och medeldjup och små tips och tricks om detta vatten. Här är en karta över Magelungen från Magelungens fiskeförening, användbar för att orientera dig kring fiskområden och gränser. Röda områden gäller ej fisk. Det måste vi kolla upp. Medeldjupet cirka 5,1 meter och Ganska maxdjupet djupt. cirka 13,4 meter. Abborre, perch, gädda, pike, mört, braxen, common bream, björkna, bream, gös, sander, gärs, ruda, rudd, sarv, sutare, löja. Okej, så vi kan alltså få 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 arter. Dock vet jag att några av de här är extremt svåra att få. Men vi ska göra vårt allra bästa för att få så många arter som det går. Verkligen, men det låter lite som att Jan är så engelsk med dialekten. Japp. Finns det något mer? Ja, ska vi se lite tips och tricks då? Ja. Tips och tricks för fiske i Magelungen. Djupzoner att satsa på. Provfisken visar att fisken nästan uteslutande fångas i 0-3 meter och 3-6 meter. På djupare vatten, 6 meter, är syrehalterna låga och där fiskar nästan aldrig hittas. Gäddorna fanns mest i grundaste zonen medan gös hittades vid 3-6 Perfekt, meter. jättebra. Val av bete och teknik. Bete. Abborre, spinnfiske med små spinnare eller levande bete. Maskmajs. Gädda använder spinnare eller wobblers i grundare partier. Ja men snyggt jobbat. Jag känner att vi har allt för att lyckas. Ja. Vi har allting för att lyckas. Om vi ska sammanfatta. Medeldjupet är ungefär 5 meter och gäddorna hittas runt, alltså på de grundare partierna, vilket jag antar då är runt 0-3 meter som de sa. Och gösen, om vi lyckas få en gös, lite djupare står de och gömmer sig. 3-6. Trycker på botten liksom. Och vi kan få de vanliga fiskarterna, det låter bra. Vi får inte äta fisken. Nej. Det var väl det. Det var det, alltså ChatGPT levererade. Herregud, det här är ju hur bra som helst. Ja, jag tror på det här. Vad kul. Men och det känns hett i luften. ja, det är gäddväder så jag tycker att vi börjar med gädda, eller vad tycker du? Ja, jag tycker också det. 100%. Vi kör. Sara! Big fat boat and baits for $1 million. All is custom and cost like $1 trillion. Vi har lagt i båten ungefär i mitten av sjön. Så vi ska ta oss till den ena delen av sjön. Och som ChatGPT sa så är det ju där gäddorna kan stå och förmodligen abborre. Taktiken idag är att vi kommer börja fiska gädda. För det är någonting vi är mest osäkra på. Och senare kommer vi gå över till meter, för vi har ju metat här förut.
Och vi har faktiskt fått brax här förut. Men just gädda har vi aldrig fiskat i den här sjön. Och jag har även hört att det kan vara lite svårt att få. Men det ska även gå stora grisar här. Så det blir spännande att se. Så vi ska alltså brumma till andra sidan sjön med våran tysta elmotor. Okej, det ska bli spännande att testa mitt nya Biltema spö. Och jag ser ju direkt att det är redan en förspolad nylonlina. Och till skillnad från flätlina så tycker jag att man inte riktigt känner alla huggen med nylonlina. Men det ska nog gå bra ändå, för vi ska ändå inte fiska så djupt. Men som sagt, jag föredrar faktiskt flätlina över nylon. Men vi får se. Jag kommer nog leverera ändå. Kolla vad snygg den är. Jag är väldigt glad över att idag få representera Team Kanal Gratis. Så jag representerar mig själv och alla ni som tittar som då inte använder Biltema. Det kanske finns några där ute som Hanna representerar som kör Biltema-grejer. Men jag kör i alla fall Team Kanal Gratis versus Biltema och jag är taggad på att krossa. Det går inte så bra för Hanna här. Nej, jag vet. Alltså grejen är så här, det är säkert jättebra, men alltså liksom ge mig något lättare nästa gång. Det känns ju väldigt kralligt det här spöt och rulla och allt. Alltså helt ärligt, det känns inte så tokigt ändå. Det känns faktiskt ganska bra, säger jag nu. Jag har ingen aning. Får se hur det går. Men jag sätter igång här och lägger in linan här och så. Medan Hanna trär igenom sin nylonlina där genom ringarna så ska jag rigga upp mitt spö. Och jag använder ett Beast Pro från Abu som jag faktiskt har fiskat med senaste typ 2 åren utan att bita. Det är sjukt bra spön. Och just det här spöet är 40-100 gram och det heter All Around Pike. Vilket faktiskt passar mig perfekt för att då kan man köra gummijiggar, man kan köra hårdbeten. Och från 40 gram, det är ganska lagom med vad jag brukar köra med för gädda. Så det är verkligen tips om du vill ha ett bra stabilt spö. Och riggat på det så har jag en VXM Kappelan-rulle, storlek 300. Och den här kombon är, alltså det är verkligen tips, grymt. Flätlina typ runt 0,28-0,30 och sen en valfri gäddtafs. Jag är redan redo. Hur går det för dig? Jag kommer köra med Monkey Brute 12 cm i färgen Jumbug och jag älskar att fiska med Monkey Brute. Och helt ärligt så kan man ju även få en gös på den här, så jag kanske får gädda och gös. Och sen så kör jag med en jigskalle i storlek 5,0-10 gram. Det tror jag på. Nu kommer ni alla bli väldigt avundsjuka på mig där hemma. För jag har Flatnose Junior 15 cm rigg som var från julkalendern. Så den här färgen har bara ni som hade julkalendern och jag då. Så jag ska prova den här för att vattnet här är ändå hyfsat klart. Och då tror jag på att en liten sån här mörk, dovare färg blir grymt. Så jag är taggad på den här. Men får dock vara rädd om dem för man har ju inte så många. Och på tal om julkalendern, har ni sett våran senaste rap? Om inte så kommer den här. Drop the beat. Stopp. När sommaren är slut och hösten är på G och fisket är som bäst med på att fatta det. Fast inte du som hänger med oss för du krigar på odrag, gris förstås. I vinter släpps vår julkalender, en tradition man saknar i många länder. Tillsammans öppnar vi 24 luckor och bakar in jul, det kommer bli kul. Boka kalendern redan nu. Och säger någon nej då säger du bu. Packa ryggan, glöm inte myggan. GoPro på mitt bröst ifall jag dras. Jag är typ redo snart att ta första kastet, men jag väntar på dig Sara, för det är en tävling, vi måste ha samma förutsättningar. Eller vi kanske inte har samma, för hon har ju lite bättre grejer, kanske. Jag vet inte, jag har inte provat Biltemas. Vi får se. Väntar och väntar, alltså jag har varit redo sedan vi ens kom ut på vattnet för att mitt var liksom redan klart. Uff. Ja, jag är så redo Hanna, nu tycker jag verkligen att vi kör, jag kan inte vänta mig. Kanal Gratis versus Biltema, Sara versus Hanna. Nu kör vi! Första kastet. Get ready to be beaten, Hanna. Ja, vi får se. Det var en gädda efter den var på. Jag fick en hjärtinfarkt. Jag fick en hjärtinfarkt, Sara. Alltså första kastet och vattnet här är så klart och gäddan bara kom upp, tog betet, men den missade kroken. Och ni vet, alltså när det är så här i början av fiskedagen och man står här, man chillar, man tänker att det kommer nog inte än, men så bara kom den. Gud, jag fick en, alltså nu är jag varm, nu blev jag, alltså shit
vet vilken adrenalin man får. Alltså när Sara skrek så skrek jag också. Jag fattar inte ens vad som hände, mitt hjärta bultar också. Men det är fan det roligaste som kan hända, att någon aktivitet händer så här tidigt på dagen. Och man har hela dagen framför sig, det är helt underbart. Det ger mig styrka, säger jag bara. Alltså gud Sara, mitt hjärta voltade. Då kan jag bara tänka mig, undrar ditt hjärta voltade. När jag såg den. Ja. Gäddfisket har varit lite sekt nu och jag är väldigt sugen på att testa mitt abborrespö. Så jag kommer byta lite taktik eftersom det fortfarande står 0-0 och köra på lite abborre. Jag kommer fiska med Flatnose Mini som jag har designat själv i Photofish. Och gäddan kan ju hugga på den här också. Och sen har jag ett litet S i rockarmen, nämligen en chatterbait som jag kommer sätta på. Det här tror jag blir en riktigt nice kombo. Både för abborre och gädda. Kolla vad hett! Så här någonting. Berkeley Dex och den är 7 gram. Alltså det är assnyggt ju. Shit, jag hade värsta hugget. Shit, pommes frites. 100%, alltså det måste varit en gädda. Mitt hjärta. Alltså seriöst. Nu fiskar vi typ på en, alltså lite mer, alltså sån otur, lack blir jag. Kolla, här var hugget från den första gäddan, precis vid kroken. Och här från nästa gädda. Där blir jag så otroligt irriterad på. Det är liksom inte världens största bete, kan de bara hugga rätt. Det var så här dyrt. Nej! Oh my! Alltså vad är det som händer? Seriöst! Alltså nu blir jag lack på riktigt. Den här, alltså... Det så här brukar det inte vara för mig. Alltså jag har ändå haft 3 kontakter nu, 3 gäddor. Alla, nu vill jag svära också, men alla gäddor har liksom tagit superhögt upp. Den här tog typ ytan, liksom det skvätte i hela ytan. Vissa dagar bara är det så här för att den här kroken, alltså det är inget, jag vet inget fel på den ska kunna kroka, den är skitvass. Jag brukar inte bli lack alltså, men nu blir jag tokig. Synd för Sara, alltså jag brukar ju tycka och vilja att hon ska få fisk, men inte idag för idag är det tävling. Så det står ju fortfarande 0-0, det finns chans för mig, jag har inte haft ett enda hugg. Jag tror i alla fall inte jag har fått något hugg, det är inte så bra kontakt med den här. Man känner liksom inte samma känslighet och det är lite jobbigt. Alltså ingen känsla, va? Det var det! Den sitter inte superhårt. Sådär. Kolla! Woo! Och jag bytte till min älskade myran. Alltså jag älskar myran. Gullig. Inte jättestor men gullig. Släpper tillbaka den. Jag bytte ju till myran Mira-spinnare och tog typ 2-3 kast och så kom borren på. Alltså det här älskar jag. Älskar det här betet. Så enkelt att använda. Och nu står det ju 1-0. Biltema 1. Kanal gratis 0. Jag vet inte om jag är glad eller ledsen eller både och. Jag är bägge. Alltså en sak jag har lärt mig om Hanna, det är verkligen att hon har sitt safecard. Och det är den här myran. Alltså Hanna, hjärta myran, hon bara älskar det där betet. Fattar inte, det verkar ju vara fiskgaranti på det i alla fall. Så det är ju, ja jag vet inte, vi får väl se om, alltså, jag vet inte, bra Hanna, alltså grattis då. Det här hörni, Få maten levererad så vi slipper gå ett enda steg. Exakt, vi behövde bara lägga till Pejanbåten, uppsikt över den vid vattnet. Alltså hamburgare pommes, jag tycker vi hugger i. Jag är så proppmätt nu efter hamburgaren och samtidigt händer det grejer här. För att vi är väldigt nära när de spelar in Bäst i test och vi fick precis reda på att de är on set. Så
Hanna hon vill inte ens åka ut och fiska längre för hon är typ fan av David Sundin liksom. Tackar. Jag älskar Bäst i test. Alltså jag älskar Bäst i test och jag älskar Babben och David Sundin. Så om ni ser det här, jag vill vara med i Bäst i test. Det här är en artjakt idag så jag och Hanna vill fånga så många olika arter som möjligt. Men jag har hört att det går stora gäddor i den här sjön. Och för en som älskar gäddfiske, alltså gäddfiske ligger verkligen närmast om hjärtat. Så även fast jag inte vill inse det så snart måste jag nog inse att gäddorna, de har väl besegrat mig idag. Jag har en! Yes! Oh my god, kolla på det här, kolla fort, filma! Oh my god, det här är sjukt jag har sett. Det är en skitstor gädda som har den lilla. Vad är det som händer? Oh my god! Herregud! Kolla vilken skitstor. Shit, båda släppte. What the hell was that? Oh my god, jag trodde den skulle klappa upp på oss. Det här var det sjukaste jag sett i hela mitt liv. Alltså jag har bara sett sånt här på film och nu händer det mig. What the actual. Alltså vet ni hörni vad som hände? Alltså, jag skakar. Alltså det där. Det är en skitstor gädda som har den lilla. Kolla vilken skitstor. Ta hit den Sara. Alltså nu har jag samlat mig lite. Det här var det bland det sjukaste jag varit med om när jag har fiskat. Och det känns som att det här har jag sett på film. Det har aldrig någonsin hänt mig själv att jag har, alltså den gäddan som högg på mitt bete kanske var så. Och den gäddan som tog den gäddan, alltså jag vågar inte gissa hur stor den var. Men den var grov, alltså huvudet var liksom grovt, den var tjock. Riktigt så här tidig höstgädda, alltså jag fattar ingenting. Och jag var, alltså jag var typ förlamad, du vet när man blir så här handlingsförlamad. Man kan ju vara så här fight, flight eller freeze. Och jag brukar i så här paniksituationer bli jag typ freeze. Alltså jag hade ingen aning om vad jag gjorde. Men det var helt sjukt. Det var det sjukaste alltså jag har varit med om. Bland det sjukaste när jag har fiskat. Och jag bytte till samma storlek på flatnose. Men jag satte på en sån här jigghuvud. Alltså en vanlig jiggskalle 5-0 och en 3-krok. För att ha fler krokar på betet så att man verkligen krokar fisken. För det kan man verkligen säga att jag gjorde nu. För den var ju på hela vägen hit. Men sen tror jag att när den stora gäddan liksom gjorde så, då räckte den väl av hela lillgäddan. Helt galet alltså. Så sjukt kul. Känns som att vi verkligen är på rätt ställe nu. För vi fiskar liksom runt öar där det finns mycket alltså bälten av gräs och lite stenar. Så det gäller att man liksom fiskar runt dem. Och där tror jag verkligen att gäddorna simmar runt. Och uppenbarligen är de aktiva. Det är liksom min 4:e kontakt idag. Jag vet inte hur många vi ska ta innan vi faktiskt har en här i båten. Men ja, vi kör på. Alltså varje gång jag fiskar med Sara så är det alltid någonting sjukt som händer. Hon fick ju PB på abborre när jag var med. 31! PB på gädda när jag var med. Den är så stor! Det är PB! Nu dubbelgäddor. Alltså det är alltid sjuka grejer när jag är med Sara. Alltså vänta, jag tror att jag har fisk. Va? Ja. Har du fisk? Det ser ut som det. Ja. Alltså vad är det för någonting? Vänta. Jäklar, det är en skitfin abborre. Det är en fin abborre. Oh my god, det är en asfin abborre. Lyft upp den. Ja! Oh my god! Oh my god! What the actually? Fy 17, vad fin den är! Herregud! Alltså den här måste jag faktiskt mäta. Alltså hur fin! Wow! Jäklar vad lugn den är. Snabbmätning, 36 cm, superfin borre. Men nu släpper jag tillbaka den. Så himla roligt. Och nu blir jag nästan sugen på att bara köra abborrefiske för att jag älskar det. Samtidigt hade jag verkligen velat få en gädda och senare vill jag få en brax och suter och allt möjligt.
En sak som jag ångrar lite är att jag inte köpte en flätlina till det här kittet. För att jag känner liksom inte riktigt, jag kände inte att fisken var på. Och man känner inte det här hugget som man eftersöker, så det tycker jag är lite tråkigt. Men annars så har det här kittet uppenbarligen levererat bra och det är inget fel på det. Så jag är nöjd med det från Biltema. Båten vi fiskar ifrån är en Pejan 520L. Och om ni är sugna på att skaffa er en egen så finns det hos Abris Sjö och Snö och hos Mojo Boats. Vi har fått tips från Miska att på det här stället så ska det tydligen simma några sutare. Så jag tänker att vi börjar här. Och jag ska börja med att rigga upp mitt Biltema multimeter, inte ens multimeter, metspö. Och grejen är, det här är gjort av glasfiber. Och skillnaden med det här och vårat i vårt multimeterkit är ju att det här kommer vara mycket, mycket tyngre. Och jag kommer nog förmodligen få ganska ont i min arm, medan Sara kommer kunna stå och meta hela dagen, hela natten lång utan några problem. Så det är en liten nackdel. Nu får vi se. Och så har vi mitt lilla kit här. Och alla krokar är samma storlek och det är ganska stora krokar ser jag här. Och en liten nackdel är att här uppe på toppen i vårt multimeterkit har vi ju ett snabbfäste där man bara kan haka på själva linan och sen sätta fast. Här måste jag liksom knyta själv. Det Hanna menade med snabbfäste är det som vi har på våran multimeter. Så här ser den ut. Och du fäster då den färdigknutna loopen i det här fästet. Och sen så bara stänger du den och den är låst. Den tar sig ingenstans. Så smidigt. Det är en tyngd på, lite knepig situation ifall jag vill ändra på djupet, sånt som Sara kan. Hon har ju en hel låda med olika tyngder och kan välja lite. Och jag får bara köra på det jag har helt enkelt. När man införskaffat vårat multimeterkit, då får du allting du behöver och lite till för att kunna variera ditt fiske och fiska efter många arter, därav namnet multimeter. I den här boxen får du 2 stycken färdiga flöten. Du får extra vikter, du får monolina så du kan knyta nytt. Storlek 6 krokar, färdiga tafsar i storlek 6, storlek 12 krokar. Och sen får du en klipper. Och här, kolla, det här är faktiskt nytt. Du får stickers som du kan pynta din låda med. Superkul och väldigt smidigt. Du behöver inte alls tänka, det är bara att köra igång. Vi kommer fiska med mask. Man kan ju även fiska med majs och vi har med oss det också, men vi börjar med mask. Men jag tänker att jag ska ta en ganska kraftig, fet mask. För jag vill typ ha en stor sutare eller en stor brax, tänker jag. Så jag ska hitta den tjockaste här i lådan. Hur går det för dig, Sara? Är du klar? Jag ska bara sätta på en mask, sen är jag också redo att köra ut första utläggningen. Sara, vår tid börjar nu. Men alltså mitt flöte står ju inte ens. Vad är det som försiggår? Inte som mitt helt perfekta fina flöte. Jag har massa smått som mumsar på min mask. Yes! Nej, jo. Vad fick du då? Sutare! Nej. Nej, det var en liten abborre. Oj, den fick gå tillbaka direkt. Jag kände att jag såg hur massa småfiskar höll på att nafsa på den här. Men ja, tyvärr inget poäng för mig. Det är kaos vid min mask, jag säger. Alltså det är fest. Jag blir stressad för att jag vill få jag vill in dit. Vad är det du vill, Sara? Du vill dit, eller hur? Där. Sara är stressad nu. Ja, alltså. För att hon, alltså jag fattar ju, hon vill inte förlora. Men hon är helt, alltså jag har inte sett henne så här på hela dagen. Kolla, hon står. Vad gör hon? Ja, men det är såklart vatten här så jag försöker glo till mig vart man kan hitta en mörtfäst. För det är det enda jag vill ha just nu. Och får jag inte det då... Okej, yes, jag ser den. Men ska jag behöva jaga den? Det är så brutalt klart vatten här. De där abborrarna kan du få, Hanna. Nej, jag vill inte ha dem. De är så loja. Kolla, den simmar runt och chillar där. Nu har jag borren där, men jag vill inte ha den. Ta den inte, snälla du. Ser ni vid min lina? Den går på tyngden. Ja, jag ser. Och det är jättefint. Det ser ut som ett akvarium. Yes. Åh nej! Aj. Jag var nära på. Jag vet inte, fiskarna de är rädda för mig idag. Jag får ingen fisk. Alla vill bara bort från mig, men det såg ut att vara en abborre. Fenorna såg väldigt röda ut. Kolla med slöta, det rör sig som min... Nej, vad var det? Det där var en sarv. Den var guldig? Ja. Den var skitfin. Det var en sarv. Men... Det
det här är liv eller död. Jag måste få en ny art. Nu! Jag har den. Yes! Det här är en sarv. Ja, för den här är hög. Det är lite svårt att se skillnad på sarv och mört. Den här är mycket högre än en mört. Så det är typ det man ser den mesta skillnaden på. Och att den här är väldigt guldig och fin. Jag älskar guld, så det här är en av mina favoritfiskar att fiska. Den här var superviktig för mig, för det är min första art. Och nu känner jag, nu har jag liksom lite självförtroende i det här. Så nu är det en mört leja, jag vet inte vad vi ska få. Men nu krokar vi av den här och sen ska den få gå tillbaka. Snälla, säg att det är en ny art som är på mig. Nu har vi fått besök och vi har fått besök av självaste Miska. Och vissa av er kanske känner igen honom. Vi har ju fiskat lite med dig och han hängde även med oss på mässan och pysslade med barnen. Superkul! Hej Miska! Hej, tjena! Kul att ha dig här! Tack. Och vi fiskar i Magelungen idag och det är ju, kan man säga, ditt hemmavatten. Exakt. Och du gör ju väldigt mycket, jag tänkte säga för det här vattnet, men du gör väldigt mycket för barnen som fiskar det här vattnet. 2019 så startade jag sportfiskarklubben Magelungen. Det var många ungdomar som fiskar runt här och de hittade liksom inte varann, utan så jag tänkte jag måste göra någonting för att sammanföra dem. Då tänkte jag, finns det någonting bättre än att starta ett sportfiskarklubb? Vad är det för åldrar som du jobbar med? 10 till 18-åringar. Ja. Hur många är det som är med i klubben nu? Just idag är det 15 stycken. Finns det plats för fler? Om någon... Ja, exakt. För nu har vi platser för ungefär 7 stycken till. Så det är bara... Och vi tycker att det du gör för ungdomarna är superbra. Så vi skulle vilja bidra till din klubb med ett presentkort i vår webbshop på 3000 kronor. Oj. Det kommer här. Så får du shoppa vad som helst som barnen behöver. Beten, multimeterset, whatever. Vi tycker att du gör ett skitbra jobb och vi stöttar verkligen barn och ungdomar och vi vill att fler ska börja fiska. Tusen tack! Tack, alltså. tack Själv. Och tack för att du har mäskat till oss förresten. Ja, Miska mäskade ju på oss men för någon dag sedan tror jag. 3 dagar i sträck faktiskt. Förberedde för oss. Alltså tack snälla. Vi skulle vilja avsluta med en väldigt viktig fråga. Är du släkt med Pablo Escobar? Pablo Escobar var en colombiansk knarkkung som ledde den ökända Medellin-kartellen under 1980-talet. På toppen av sin makt tjänade Escobar miljarder dollar på att smuggla kokain till USA och Europa. Han använde extrema våldsmetoder, mord, bomber och hot för att kontrollera sina fiender, polisen och politiker. Miljarder dollar, extrema våldsmetoder, smuggla kokain, mord, bomber och hot. Nej! Okej, vilken tur. Tack för att du kom hit och tack för all hjälp. Vi ses snart igen. Tja! Hade du? Ja, jag hade någonting på. Jag såg att flötet gick ner. Vi har precis kommit fram till stället där Miska hade mäskat i 3 dagar i sträck. Och vi måste viska här för att sutaren och braxen kan vara lite känsliga. Och vi har även slängt i lite majs precis. Kolla min. Det händer grejer nu. Scheisse. Shit alltså. Ja, yes. Det är en tung. Oh my god. Shit. Okej, det gäller att hålla press nu. Tar du hoven snälla? Ja. Oj. Jag tror det suttar där. Kom med den. Kom. Det är suttare. Tack Hanna, bra ändå hovat. Alltså även fast inte vi är på lag så måste man hjälpa. Jag gillar ju kanal gratis. Alltså gud vad kul, det är så kul fight. Det här är min första sutare på multimeter. Och kolla vilken fin sutare. Alltså de är brutalt fina. Och vet ni vad jag gillar med den här fisken? Det är att de inte alls slämmiga. De är så mjuka och alltså gulliga. Jag älskar dem. De är otroligt fina. Och självklart måste vi mäta den här eftersom att det är min första sutare på multimeter. Och jag vill veta om det blir en brons, silver eller guldpin. Så otroligt fin, men vi mäter den. Och den mäter ända upp till 40 centimeter. Helt underbart. Jag är sjukt glad efter den här. Vi förtjänar verkligen den här fisken efter att vi har kämpat idag. Och sutarna, de blir lite aktiva nu på kvällskvisten.
Så himla kul. Jag tycker att den här ska få gå tillbaka nu. Vilken dag vi har haft, Sara. Och uppenbarligen har ju Biltemas grejer faktiskt fungerat. Och jag kan tipsa om det om du framförallt är nybörjare och kanske vill ha någonting billigt. Men vill du utveckla ditt fiske så skulle jag nog gå på kanske lite dyrare och mer hållbart sätt. Alltså sånt som du har. För att man kan ändå känna vissa skillnader. Framförallt på abborre och gäddkittet. Det som vi faktiskt har. Och metspöt skulle jag säga är ganska tungt till skillnad från vårat. Men ändå. Alltså det overall funkar det ja, liksom. Absolut. Ja. Och sen det viktigaste tror jag du har märkt idag är flätlina och nylonlina. Ja. Skillnaden på det, för när du hade din abborre, du var såhär, jag vet inte ens om jag har fisk. Alltså det är helt galet. Med facit i hand så har vi haft en väldigt rolig dag och jag är jättenöjd över att Kanal Gratis och Sara vann. Och jag hoppas att ni där hemma är stolta över mig. Och hörni, snälla kommentera vad ni vill att jag och Hanna ska hitta på i höst och nästkommande avsnitt. Gilla och prenumerera så ses vi snart igen. Hej då! Hej hej!